Det kanske var för mycket för iTunes. Den liksom bara, nej! Jag har inte hanterat så mycket musik förut. Men ska vi typ låta den gå upp här? Så den breddar här eller något? Ja, så vi gör typ... och sen så får den liksom... Det kan nog se rätt fräckt ut, men då måste vi typ fylla i en del av det här. Om vi får det fint. Snälla, snart tar jag inte redstone och sånt. Martin, nej. Så du, Ethos Woodinator. Ja. Jag vet, det är rätt cool, men i och med att man kan göra på det sättet nu. Men så... jag... Ja. Vi borde hitta på något väldigt smart med det där att man kan odla med kvinter. Jag funderar om de växer, om det är massa skyltar bredvid. För då skulle inte löven kunna växa. Man kan ha bara glas. Men du kan du inte stå i det. Äntligen. Nej, men vi kan knuffa upp dem sen. Med pisten så hela... Så hade vi också kunnat göra. Eller någonting sånt, att man knuffar hela boxen. Ja, jag tänkte bara att du planterar en hel rad. Bone mila. Och sen så... Och sen så har du haft typ någon sån här piston pusher mechanism som hade tryckt ner de översta. Lite längre ner så hade du kunnat ta dem väldigt enkelt. Okej, okay, hur ska vi göra den här nu? Nej men alltså titta, jag hade tänkt mig någonting sånt här att typ bör vara. Och så får vi ta bort det här, här. Typ så. Och sen så går det ut så att det blir mer ut hitåt än ditåt. Så den börjar mer bred här. Och sen så blir den smalare här och går upp. Så skulle vi kunna... Nej, det här ser inte bra ut. Nej, vi kanske skulle kunna flytta. Då har de typ varannan. Så det blir lite mer chill. Ja, oj! Det kom en knuff. Och vet ni vad som är så coolt med den här enchantment tablet? Det är att den lyser om natten. Ja, jag tror hans internet dog. Va? Du dör ibland bara så här för oss. Ja. Ja, och servern. Men det är glapp. Glapp. Glappkontakt. Glapp, glappig. Vi kan ta bort det här och så väntar vi på natt och så jag kan sätta upp det sen. Som ni kan se här så glöder den fast man ser det inte jättebra nu. Men vi kan vänta till natt för det är verkligen coolt. Jag vill att ni ska se det. Just jag skulle gå och göra half-slabs. Alltså... Ja... Ja. Alltså jag har huggt jättelänge nu och jag drar ingen mat. Det är positivt. Du jobbar utan föda. Ja. Det är extremt kostnadseffektivt. Ja, precis. Vi behöver inte slösa några extra kostnader på mat. På Martin. På Martin. det här ser inte riktigt bra ut. Vad händer om vi skulle... Så... Och så... Och sen så... Jag skulle gärna vilja ha den här med. Jag ska bara... Jag fyller bara i det här så att det... Out of the way. Det här ser faktiskt inte så farligt ut. David, är du... Ja... Shit, vad det buggar. Jag kan inte ta bort något. Vadå, jag kan inte det? Nej, jag vet. Det är någon konstig glapp. Jag kan. Rysladen. Alltså, det här ser faktiskt inte så dumt ut. Om vi gör så här då, så vi får den här sidan lite mer spridas upp dit. Jag kan börja på att ta bort den här väggen. Mer. Nej. Inte? Nej, jag har den här lilla biten här. Ja, okej. Okay. Här. Jag går och skaffa lite mat. Ja.
Så här kan ni se. Det ser verkligen magiskt ut, eller? Liksom bara lyser. Det var synd om man, att man inte kunde göra de här i Hoffslabs. För i så fall hade vi kunnat sätta dem upp och ner. Och så hade mobs inte kunnat spåna här. Och så hade vi kunnat ha det så här mörkt. Så att upp och natten... ner? Ja. För mobs kan inte spåna på upp och ner Hoffslabs. Det är precis som att sätta vanliga Hoffslabs. Okej, jag fattar. För då hade vi kunnat ha det så här utan att ha det belyst. Ja. För mobs hade ändå inte kunnat spåna. Nu får jag sätta tillbaka facklarna. Ville bara visa er det. Den här väggen... Kan inte komma lite till, Diamonds? Vi behöver verkligen fortune picks. Det var vi eniga om. Vart tror du att du ska få mat? Jo. Nu tappar en... Skeletons-grejen. Oh, shit. Ju mer vi lyser upp grotten, desto mer... Vi måste börja lysa upp här. Jag börjar lite grann. Oh! Fort härifrån. Perfekt. Så är det att bli tagen av en creeper här i ryggen. Hon står här och planterar och skördar. Så sticker jag. Du borde inte vara i farozonen. Jag har en grotta egentligen. Han är min. Ja. Men han följer ändå efter dig fast jag slår på honom. Men han känner inte dig som en fiende. Nej. Alltså de går seriöst inte på mig. Nej, jag säger det, de känner inte dig som en fiende. Deras nya AI är jättekonstigt. För det gör ju att de anfaller inte fast det står typ två block ifrån dig. Om de inte kan ta sig till dig. Ja. Visst får det inte att det funkar så. Jo, men det, ja, men det är någonting som. Ja. Men man kan stå sjukt nära och så attackera man dem inte. I'm going to make bread. Just that much play. I have some bread. Vad säger du om att göra så här? Sen kanske man ska ta bort något block här. Mm. Men det ska vara bra. Så kan vara. Nej, jag vill ha lite mer havsläpp så här. Nej, lite diamonds. Ännu mer. Ja, lite. Hallå, nu är jag lite diamonds. Nej, men vi får en havsläpp här, jo. Nope. Vi vill bara fylla igen så. Vi vill hålla lite. Oh, hej zombie. Du, jag vill inte att du puttar ner mig i lavan här. Du, jag använder mitt asumsvärd. Så akta dig. Ska vi ha den i cobblestone? Nej. Ja. Take it easy. Eller ska vi runda den lite? Jag tycker faktiskt att den ser rätt... Och så hade vi kunnat sätta... Glowster sen när vi har det i kanter och sånt. Om vi vill. Och så tror jag tycker att de här borde gå bort. Men jag tycker egentligen inte riktigt om det här att den är så spikraka rörelse. Jag fattar hur du tänker. Men vi hade ju kunnat avrunda den mer åt det här hållet. Men tänkte jag kan bygga en rund grej här så. Två. Så hade vi kunnat. Men då vill man ju ha nästa lager lika fint och runt. Ja. Men då får vi forma den här. Ingången. Efter det.
Ja, fattar vi du? Bara börja jobba. Ja. Jag ska bara... Så kanske vi kan... Bird's eye view. Så. Det är ganska... Ja. Alltså jag gillar nästan att vi har en sån avbrytande grej här uppe i den kanten. Jo, fast kanske inte... Dirt. Nej. Vi kan ha typ sandstone. Och så hade vi kanske kunnat ha den här trappan i stone bricks. Ja. Någonting. Eller trä. Trä skulle vi kunna ha trappan i. Eller kör vi hela golvet i trä. Och sen kör vi stone bricks där och så blir sandstone en slags övergång. Mm. Det låter som en bra idé. Martin skrattar åt oss. Det tar typ flera timmar att komma tillbaka. Hur långt har du grävt? Oj. Och jag springer liksom, jag kommer aldrig fram. Springer. Okej, okay. Men då måste vi fortsätta med det här, för här går det en, två. Okej, okay, jag har skaffat lite sån här trä, för det tänkte vi att vi skulle ha. Oops, varför gjorde jag så? David, vi gör så här. David, ta en stack och det, och så kan vi... Hjälpas åt. Oops, vänta. Ja, nej, det är så. Så här har vi nu gjort. Så att man kommer in. David! Du får inte sjunga. Eller nynna. Du får inte, verkligen. David! Så här, vi har satt in allt det här med stone bricks. Martin, kör du med högtalare? Nej. För jag kan höra mig själv. Men jag tror det är en dig man hörde med dig själv med oss. För jag hör, dig ibland två gånger, Johan. Ja, det är det jag säger. Mm, nu hör jag dig två. Ja. Då kan det inte vara mig. Jo, klart du kan. Nej, det kan. Nej. För jag har inte mig själv. Men. Så jag hade tänkt... Ja, det är en ganska cool kontrast. Ja, det är det verkligen. Och det ser mer så här typ, jag vet inte, oops. Lunch. Ja. Eller nej. Men Martin, vad har du din wow, record? Jag står i blocks. Wow, de försvinner runt mig. Martin hugger dem. Ja, men för mig för mig har jag redan alltså jag hugger ohyggliga mängder, men det är majoriteten har nog kommit tillbaka. Ja. Så då, det var här jag hade tänkt att här, inne i den här väggen, så hade vi kunnat ha... David. Corridor. Ja, och dit in hade vi kunnat ha våra rum. Mm-hmm. Vad säger du om det? Så hade vi kunnat göra så här. Vad säger du om det, David? Ja, vi kanske ska först fixa till taket eller sånt. 10, vänta, 1, 2, 4. Ska vi ha 4 bredvid om? Japp. Jag tycker vi ska... Nej, men... Har du skrivit upp koordinaterna på zombie trap eller zombie spawnern? Ja, jag har dem någonstans på min hårddisk. För jag skulle kunna vara med och bygga en trap. Mm, det får vi göra någon gång. Men då tror jag vi behöver alla tre. Men det kan vi göra nu. Ska vi göra det nu? Ja. Tänk bara så att vi har alla... Vi kommer tycker behöva... Det blir riktigt snyggt med så här... Alltså jag vi gör det till här, en XP-farm. Den här och den här... Passar. Sandstone och light, den, eller? Ja, den här. Mm. Och björkplankor. De vita. Björk. Jag tycker det passar riktigt. Vi gör det till björk en... så djupt i verkligheten?
Men gran är inte alls mörkt verkligen. Nej, inte så mer mörkt i alla jag fall. Kan ta med mig 2 stycken buckets med vatten. Jag har en lava bucket. men vi kommer behöva... Du vill droppa dem? 21 blocks eller 23 blocks vill du droppa dem? Ja, för vi vill ju ha det till en XP-farm, va? Mm. Ja, vi kör på XP-farm. Vänta, vad har det zombiespawner? Okej, vi är tillbaka. Här nere är vi spawnern. Iron! Vi har mätt ut. Så, nu ska vi göra med lite ultra awesome lektioner här nu. Ja. Hur man gör såna här spawner om ni vill ha dem för XP. Det kommer ni få lära er nu. Det är combo super mega. Okej, så. Från spawnern. Så hur de spawnar är går i ett... jag kanske kan gå upp på spawnern och visa. Går i ett en 8x8. Men spawnern är ju ett block. Så den kommer vara icke-centrerad. Vilket betyder att ett håll måste vara 4 blocks så här på snedden. Och ett måste vara bara 3 blocks så här. Så hur vet man vilket är vilket? Man kollar på, man trycker på F3 eller Shift F3 om man vill slippa den där jobbiga lilla grejen. Vilken är den jobbiga lilla grejen? Du vet den här lilla som visar status och allt sånt. Eller du vet så här. Shift? Om du Shift F3 så får du bort den här, du vet som visar. Ah, zombie! Och så kollar du, och så kollar du här. På de här, I och Z. Så när I och Z båda går ner. Ser ni? Oh, redstone är det. Går båda ner. Eller om man kollar riktning 2 och 1. Så borde det gå dit. Så funkar det. Och sen så gräver man ut. Så man har 2 stycken airspaces ovanför spånen. Och så de blocken måste vara där. För annars kommer de spåna uppe på spånen. Och aldrig trilla ner. Och sen David. Gäller det bara att fylla i dem här. David. En zombie har spånat! Döda honom! Döda honom! Nej, jag ska... Hur långt ska vi gräva då? Vi ska ju bara gräva ut det här. Och sen så den måste ner ett block till. För vi ska ha vatten där. Skulle... Nej då. Oh! Oh, de spånar. Lys upp mer. Spraya med facklor! Var la ni kisterna? Fråga David. David. Där. Sätter ut dem där. Och sen så jag kan hör jag... inte David. Nej, jag tror han har mutat sig. Okay. Så kan vi göra en sån här. Så har vi en liten unit här. Så. Och här kan jag göra mig spade. Nu har jag gjort en liten incinerator också. Va? Ja. Och bam. Jag tror David skriver eller någonting. Så, hej. Hej. Vi borde göra ett djupare ju. Nej, jo. Du behöver bara ett airspace under. Behöver man bara. Ja. Men de kan fastna på spånen om de kommer här så. Va? Man nej. Borde göra, titta. Om de kommer simmande här så kommer de fastna på spånen här så. Ah, ja. Så vi borde göra rätt djupa. Mm, det borde vi nog. Jag bara försöker göra allt så här så det är cobblestone. Så man ser att det är en spån. Så man inte av misstag springer in i den eller så. Ja, men typ. Annars finns det risk för att vissa dör. Grejen är att min brorsa sa nog om att... Men det är ju bättre att man har att så att det är risk att vissa dör. Inte funka i multiplayer då typ
fick man några på tre slag och sånt. Ja. Men då kör du 24. Ja, 24, för det gör ingenting om vissa är... Det är typ något buggy multiplayer eller något sånt. Mm. Men i singleplay skulle du kunna haft 24 haft så ding, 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 ding. Varför lyfter du, Fylla? Mitt Minecraft bygga. Okej. Okej, så och nu så måste vi bygga så här. Martin, du behöver inte djupare. Ner och ner där. Nej, det är vatten så. Ah. Ja, det är ett djupt vatten. Även fast det är bara ett djupt så klarar de det. Så fortfarande. Ja. Yep. Men vad är det nu då? Vi är... Ska jag gå upp och möta Fylla eller? Ja, det kan du göra. Kan jag? Oh. Fan, jag kommer dö. Till vet du, man bygger en spår. Nu. Nej. Men ni skulle kunna fixa lite så här utrymme så kan David och jag jobba på. Där uppe finns iron så här precis. Mm. Ta det då. Alltså, det är redstone utanför dörren här. Ja. Har du inte? Hur, du har en... Vilken väg tog vi oss ner? Genom ravinen och nerför vattenfallet. Jag får mig att det var typ... Alltså, Martin, kolla. Det går här bakom spånen. Martin, jag är vid typ for och... Ser du här? Ja, jag kommer... In hit. Om du stannar där så kommer att Martin blir där. Ja. Se här. Ja, jag har hittat vägen nu, Johan. Har du? Japp. Jag tror att jag typ gick runt eller något. Martin, här är ju gången hit! Här! Tunneln. Jaha, där! Dit på. Jag tog andra vägen. Nej! Vad sprängde du? I en grotta. Okej. Okay.